Öppet vatten vid inloppet eller om det är utloppet, det vet jag inte. Här har vi ett fågelbo och ett fågeltorn. Ja, det var ett varv på Bytjärnet. Ja, det var trevligt.
man får dra upp det med såna här. Ja, bra. Körde tävling och riten. Jaha. Vad säger du, Arvid? Bra då.